Jag sitter här i Medius fotostudio i Stockholm och väntar på Idol-Ola. Han ska komma hit och hjälpa oss att testa fem olika karaokeprylar. Han borde vara här när som helst faktiskt, så att, det är nog mest att jag funderar ut vilka låtar vi ska sjunga. Ja. Först och främst, har du sjungit karaoke förut? Jag har sjungit karaoke ett x antal gånger, inte så många gånger. Med vänner och ja, det har inte varit så många gånger. Så att jag tror inte att jag är värsta hype på det här. Alltså. När du sjunger med kompisar och sådär, tycker de att det är fusk att du är artist där? Jag tror inte de tycker det är så roligt när jag är med faktiskt, om jag ska vara ärlig. Men, ja, jag tror de tycker det är roligare när jag tar ett steg tillbaka. Okej. Okay. Du tänkte fråga också om ditt förhållande till prylar. Alltså jag tror att jag är nog inte så kunnig på just prylar, men jag älskar att ha prylar. Och min favoritpryl måste nog vara min nyinköpta projektor. Okej. Okay. Mm. Det är för tillfället min favoritpryl. Okej. Okay. Jag har satt upp mitt surround-system nu, min kompis hjälpte mig med det och det var ett evigt fifflande med sladdarna där bak och ja, jag kan inte det där, men det blev bra. Så nu är det bara för mig att trycka på on liksom, så är det klart. Eller heter det play kanske. Men, ja. Men det är i alla fall inte många knappar som jag vill kunna. Bra, men då kör vi igång med testet. Härligt! Första gången vi ska prova heter Popstars och det är egentligen den här lådan som ligger ovanpå DVD-spelaren. Och den här micken hör till och den kopplar man då in i en DVD-spelare. Så att låtarna finns här i, men man kan också välja låtar från karaoke-DVD. Okej, okay. Då kör vi. Här är låtlistan. Popstars Platinum. Jag vill ta och köra Tears in Heaven. Tears in Heaven? Vi testar den. Ja. Aha, okej. Okay. Så ska jag. You know my name. If I saw you in heaven, would it be the same? I don't belong here in heaven. Vilken vacker bild. Va? Vad tycker du om musiken då? Ba, ba, ba. Det är så här man sjunger och sen ekar det. Hör du det? Ja. Ba, hör du? I'll find my way through night and day. Cause alltså, jag är inte jätteimponerad, det måste jag säga. Alltså. Nej, men det är jag faktiskt inte. Det är så här, ba, det är så här, det är Disney, är det inte det? Zzz. Jo. Zzz. Nej, alltså jag har inte så jättemycket att jämföra som det första maskinen, ja. Men det kändes som att ljudet inte var 100, alltså. Om vi börjar med ljudet. För att det så här distade lite och det var lite så här eko. Jag vet inte om de hade tänkt sig reverb, fast det kändes inte som att det var det. Nej. Sen bilderna, så här bakgrundsbilderna, jag vet inte riktigt. Det var så här, ja. Det känns som att vi måste ha någon bakgrund och då lägger vi in någonting. Så att, ja, jag är inte mäkta imponerad, det måste jag säga.